God morgon och välkomna till kökets baktips. Igår var det popcornets dag och det firade jag med att göra caramelized popcorn. De här, nu är jag lite över så jag tänkte toppa dem på dagens bak, nämligen popcorn cupcakes. Och i dem så är det en muffinsbas som jag kommer smaksätta med lite majs. En marängsmörkräm som jag smaksätter med brynt smör. Och de här karamelliserade popcornen. Och vill ni göra dem från scratch så finns det ett klipp på köket.se. Nu börjar jag med mina muffins. Så har jag smör och socker som jag har paddlat. Jag har i äggen och majs och gräddfilen. Nu ska jag bara sikta i de torra ingredienserna och fylla mina majsmuffins i de här formarna. Jag ska sätta igång med toppingen på mina majsmuffins. Och det är alltså en marängsmörkräm. Och jag har valt att använda råsocker för lite extra karamelltoner. Och så har jag valt att bryna ungefär en tredjedel av smöret som ska ge för extra effekt. För ni vet ju alla att majs och smör är livets bästa kombination. Och medan jag väntar på att sockerlagen ska koka upp till 121 grader så kommer jag börja vispa citronjuice och äggvita. Och det blir ju alltså basen till marängen. Och sen i den här marängen som kommer vispas lite sval så kommer jag gå i med det här smöret som jag har brynt och det andra tempererade. Men innan jag gör någonting så ska jag bara blanda de här två. Konsistensen är perfekt. Nu ska jag bara smaka av och se om det behövs. Den är supergod den här. Jag kommer inte göra någonting åt det. Så den kommer bli perfekt på de här majsmuffinsarna. Och de är precis klara nu så jag ska ta ut dem i ugnen. De börjar bli klara, mina popcorn cupcakes. Det är alltså en mjuk, söt majsmuffins i botten. Toppad med en lite nötig brynt smörfrosting med lite syra från citron och krispiga karamelliserade popcorn. Ni hör ju själva hur gott det här låter. Det här blir poppis hos de stora och de små. Receptet finns som vanligt på köket.se och jag önskar er en trevlig helg. Hejdå!